När jag blev tejpad, när jag hade typ ett halvt hjärta kvar, så jag dog. Tack vare. Wow, han krittar mig. Holy fucking out. Witch, man, är jobbigast. Nej, jag bara tänker på Witch-bossen. Men där har jag gett en splash potion of healing. Men du kan inte TP nu. Can you see me now? Men det är bara för jag inte satt i denna musikdisken än. Oh. Jag vill helt nytt svärd. Vad är det? Här du kan ta det, för det är ett angelic diamond sword. Det är en dead. Impossible! Ja! Här, Ryan, stopp precis när jag tycker att du borde läsa. Satan is dead. Impossible! Okej, ska vi då? Du dör en motherfucker. Jävla satan, jag har ett helt nytt diamond sword. Vänta. Jag sprang dig så du kan TP. Jag sprang helt fel hund. Med operativ, tror jag. Ja, det var han. Det var hit min skit. Men han ska ju fortfarande widowbossen, fast det är... Han kanske man... Ja, vet fan. Ja, men när vi kommer dit kanske, då står det, you haven't killed widow. Nu säger jag. Okej, är du beredd? Jag trycker. Boss fight here, special blitz, stats field, and restory. Okay. You're too late, stupid humans. The Widow is alive and soon will be joining us. Ja. Vi vill not bring a Widow to this world. I think you won. Underestimate my strength, humans. Now die! You are underestimating the power! Han är osynlig av han också. Vänta, vem av dem är det vi ska döda? My magic is strong. Man kan inte tape här! Jag buggar fast. Vad är detta av snubben är nysynliga här, Brian? Som håller en sats. Jag dör den. Jag dör hela. Skeleton King rises. Wow, Skeleton King är... Epic! Ta hey, sånt bärsäck och... How you doing? Drick. Dör. Ta sånt bärsäck och... Jag vet, men han har ju fan knockback typ 100 miljarder. Skeleton King på allt det. Perfect. Jag dödade Skeleton King. Sato, my friend, fan, rise. Fan, jag vet inte vad blind. Nu är Sato han. Nej, alltså... Nej, det är inte Sato igen! Kan du få bort dem därifrån? Fuck's sake! My magic is strong. Va? Areta! Nej, nu två bossar! Sato och Areta! Vem gjorde rösten till Areta? Vem ska hon prata till? Vänta, Skeleton här. Skeleton King här. Ja, han är död. Ja, jag dödade han. Ja. Nu är det bara de här jobbiga jävlarna kvar. Sato som precis döda. Jag tar en till som bärs. Ja, men de åker ju under marken. Hur jävla lätt är det då? Och sen häxa också. Här. Nej, inte hon! Jag kollar de slåss mot varandra och två bossarna. Bara låt dem vara, så tar vi Sato. Ja, men vem är det som kastar... Sato. Bara låt dem... Ja! Hon den dödar witchen åt oss. Vad är... Nu dödar vi, nukar den hela spiden. Var är hon? Ja, men vad fan? Under marken. Parabrain. My madness is stronger than your will, motherfucker. Erbrine. Hallå. Man, det är fast buggat, by the way. Erbrine. Hallå. Kolla, han är zombie. Kolla in i hans huvud. Han är zombie. Jag sönder här, va? Nu så. Nej. Kom hit här. Hallå. Du. Kom hit. Kom hit. Jag är hit han. Stå inte slå han där. Han suger på hopp också.
Kom här. Men varför vill jag TP upp där hela tiden? Kom här. Fan, jag är ingen jävla tank. Jag ska kasta på att hoppa en jävla soppa. Hero, vem gör Wither? Gör du Wither? Hero Brian really did summon a Wither. We have to kill him before he can travel through the portal. Jag råkar paja här nu ju. Hero Brian, I have avenged your death and bring chaos to you. Det var jag som råkar paja här nu så det blev så. Det skulle egentligen inte hänt nu. Ja, vi får väl döda han här. Oh! Men vad fan skulle detta hända oss för? Tack, nu som slår sån redstormer. Vänta! Jag slår ut han. Nej, du skojar. Akta. Nej! Nu är vi nere under allting. Ja, men akta nu all redstone här. Det är lite svårt att slåss här. Jag kollar nu till sönder redstone här. Och nu ändrar det jävla massa saker. Men åh, mappen är förstör nu. Nu pajar jag en till! Nej, men du pajar ju hela mappen. Det är inte kul nu. On the rage. Döda nu han, jag bara tittar på nu. Tänsla sig. Okej, när jag kör på båge. Men du kan inte döda mig! Vad fan är det? Ja, fan. Man kan liksom inte få på något sätt genom att TP. Ja, fan längre ner. Ja, så ni fan mellan värn och värn. Det är såhär, det är nog det som meningen. Ja, spring vi all redstone. Ja, men du kan inte ta sönder om du inte är crate mode. Jag är crate mode. Vad gjorde du? Jag trillade ner och en stor jävla hål. Helt random också. Nej, mappen är sabbad. Ja, men det som jag har... Va? Det som jag har förstått har jag byggt igen. Annars har jag byggt ihop. Nu kör jag bara pilbåg som kan inte förstöra någonting, så det kan fortfarande. Ja! Jank. Ja! Vad tog du allt? Nej, jag vet inte om vi fick något. Flyger upp hit här. Game. Varför helvete står det fel? Game mode 2. Vad fick jag? I demonic set, by the way. Gimme that shit. Jag fick Hairbinds Madness Axe. Demonic set. Och så musikdisken. Som jag antar att det är det som skulle öppna den där dörren. Som röka paja där ju, med den pisten och rör sig bakom musikdisken. Så jag antar att vi får paja den dörren. Kan det vara beacon här? Vadå?
tape upp oss med. Ska bara paja den dörren. Okej. Om vi nu skulle ut hit då. Åh, en nedopptal. Victor. Vem är rösten till Victor? Vad gör de här? Kolla, kolla vilka trainer. We're here. Maybe you should get some upgrade and potions before entering. Det är inte domen, ja. Kan vi tillbaka så är de säkert på. De har samma sak att trade. Jag har två nuggets. Vad kan man få för det? Ingenting. Inte där i alla fall. Varför finns det ingen LVO? Men vänta, här är bara sista boss. Ska också vara. Vänta. This is the only boss that you can leave the room. All mechanics will be on hold until you return. Warning, this boss is extremely hard. Amen, jag hann inte läsa. Okej, detta är Wither. Vänta. Oh, Wither. Vänta. Oh, Wither. Press this to go back and put the fight on hold. Okej. Så jag har sagt att dö. Ah, sagt att inte dö. Nej. Men, hur fan ska jag inte kunna dö? Ja, men det laggar ju sönder så fort det gör någon. Jag sa till en holy shit. Wow! Vad är det? Så, texten. Ska du läsa då, Victor? Jag läser mig. Holy shit! Det är bara vanliga som man kan ju läga. Nej, ja, detta är Wither. Det är ju stor, fan. Lavahuvud. De är fan asenkla att döda. Fast de har lite starka hon. Vad fan är... Varför blev jag skadad? Vad fan är detta? Crystal Fang då? Gastern heter det. Har du sett det här? Om du plockar här, tar det här. Oh, vad fan? Där är en vilka trader. Vad har bort oss? Oh, seriöst. Skydda mig. Ja. Om ni är. Wow! När han springer så flyger man iväg. Ja, fan, jag behöver en till Crystal. Eller så. Jaha. Tack. Sack där om det mig. Havens Grace. Värsta... Vad är han? Jävligt att du one-shotar... Nej, man har två skott med den. Så jag antar... Det är sånt typ Uber... Vad heter det? Pilbåge. Jag försöker skaffa... Så skjuter ett vanligt pilbåge på honom, så försöker jag... Försöker skaffa fler såna här så vi kan få. Man har två skott på sig. Det är väl man ska skjuta han. Det är så att du inte mörker jävla pilbåge. Aj! Aj, jag spanas här inne nu. Holy water is up. Use it against us.